Ja, 93 kom albumet som kom att trollbinda en hel nation med hitlåtar som Hit Me With Your Love Thing, Let The Best Man Win och Padded Bra. Och Louise, det är alltså 30 år sedan. Ja, det är helt otroligt. Vad tar tiden vägen? Och du ser likadan ut. Ja, naturligtvis. Ja. Vilken låt tycker du egentligen är bäst på plattan? Om jag ska säga en låt som betyder lite extra mycket så är det faktiskt Padded Bra. Och det var själva startskottet till den här skivan. Ja, Louise, vi har gått igenom låt för låt på det här hitspäckade albumet. Och du ska bland annat få veta vilken av de här hitlåtarna som har Bingolotto som inspirationskälla. Varför du är så missnöjd med albumbilden. Och också varför jag inte får bjuda dig på så mycket godis. Precis. Ska avslöja det. Lyssna när du vill på Spotify, iTunes och Acast.